Fan, Jofan, jag känner. Vad är det du säger till det? Var då? I tingsrätten? Det var någon Facebook-tjej som anmält mig och nu måste jag vittna. Vad tycker du jag ska säga, Jofan? Anfall är bäst försvar. Säg så här, P. Käften, kärring, vem tror du att du är? Du har väl också varit ung, din jävla passionär. Du tror att du kan tysta oss med regler och skit. Här är jag igen, Mr. P. Jag har faktiskt aldrig gjort något fel. Jag vill bara ströga och dunka plåt, dricka lite bärs och digga till en låt. Men det får man inte i detta land, där alla blir kränkta så ofta de kan. Ni tror ni är bättre och allt vet mest, vi skiter i er för nu drar vi på fest. Jag kan inte sova. Oh jävlar vad gött, bara 50 timmar samhällstjänst. Skål på er!